inte, fattar ni? Det är så jävla skönt, alltså. Det är det här man har spelat i Rögle hela sitt liv för. Man har spelat hela sitt liv för att vara med om en sån här sak, och det här är helt, helt underbart. Det är så jävla skönt, så det är... Fan, det är... Ja, det är fantastiskt. De har en stor del i detta. Helt underbart, helt underbart. Ja, det är helt fantastiskt. Vi har väntat länge, men nu är vi där. Nu är ni där. Vem kunde tro det för ett par månader sedan? Nej, det var nog faktiskt inte någon tur, inte. Ja, vi har gått en fantastisk resa nu de sista månaderna, det är helt sjukt alltså. Simon, ganska gott att vara i det här tåget, va? Det här är nog det bästa jag kommer göra på väldigt många år. Vilka jävla gubbar! Gubben! Ja, det är så jäkla grupp. Det här tåget kan du snurra i ett par varv. Nej, jag kan åka detta tåget hela vägen tillbaka till Skåne, kan jag säga. Så jävla grupp!